Vill du börja med att beskriva Mullvaden för någon som inte har sett? Mullvaden är ett program där man samlar en massa kännigendisar. Och de ska göra utmaningar och tävlingar för att samla så mycket pengar som möjligt i en stor pott. Det är bara det att en av de där kändisarna gör allt för att potten ska bli så liten som möjligt för att sabba tävlingarna. Men den ska också göra det på ett sätt som gör att de andra inte förstår vem som är mullvaden. Så det är väldigt det var en väldigt tuff uppgift. Har du några high and lows från säsongen? Första programmet börjar ju med att vi ska repellera oss ner för 75 meter med ryggen ner mot backen. Vi kommer upp på ett tak, det är bara ett rep som går över kanten. Och så säger de, vi ska hissa er ner. Och då skriker min hjärna, du kommer att dö. Så att det är ju liksom, och det var flera sådana grejer där man tänker så här, det här ska man ju inte göra. Och så tvingas vi göra det ändå. Liksom. Så. Ja, det känns ju som en liten low då. Ja, men det skär ju sig i huvudet. För jag gjorde ju bullen för en massa år sedan. Och då sa vi alltid så här, lyssna inte, fall inte för grupptrycket, lyssna inte på kompisarna, gå med ditt egna hjärta, gör det du vill. Då hade jag inte gjort en enda grej. Så att det liksom, allt det där vi sa i bullen försvann, man föll för grupptrycket direkt. Alltså. Men du, på tal om det, så är vi ju väldigt vana vid att se dig som programledare. Vi har ju sett dig allt från Bingolotto till Vem vet mest. Och vad föredrar du? Är du att vara programledare eller är det att vara deltagare? Nej, men jag gillar väl båda, men det är ju roligt att vara programledare, tycker jag. Det är, och framförallt när man får prata med Sverige och svenska folket, det är, som man får göra i Vem vet mest när alla kommer. Och Bingolotto också, när Vem fanken ringer in, så där. Det, eller Vasaloppet, det, jag älskar det. Du är ju också radiohost, ja. Så rätt och slätt, vad föredrar du mest, tv eller radio? När man gör radio vill man göra tv, när man gör tv vill man göra radio, så brukar det vara. Men jag saknar sammanhanget tv nog fruktansvärt mycket faktiskt. Vilken är din favoritfilm? Magnolia, säger jag på rak arm. Så härlig, mänsklig och melankolisk och enorm filmmusik också av Amy Mann. Skulle du beskriva Mullvaden för någon som inte har sett det? Oj, Mullvaden är ett relativt avancerat men vansinnigt skojigt tävlingsprogram som egentligen går ut på att luras hela tiden. Och luras betyder också att man ljuger hela tiden. Du är proffs på att ljuga nu då, helt enkelt? Nu är jag väldigt proffs. Nej, men alltså, det var väldigt till slut, efter bara några veckor så var det så här. Då kom man till inspelningen och så var någon som sa, vad åt du till frukost? Nej, jag åt gröt. Eller åt jag gröt? Eller ljuger bara när jag säger det. Men varför ljuger de om vad du åt till frukost? Alltså förstår du, det var så knäppt. Man börjar ljuga om allt. Jag tänkte om du bara har några typ rakt av high and lows från säsongen. Gud, det är väldigt, väldigt mycket. Men vi hoppade ju fallskärm. Vilket jag har i och för sig gjort tidigare. Men det är ändå, jag var ung och vild då. Just nu är jag äldre och lite mer trygghetssökande. Så att... Det var härligt och roligt att lämna flygplanet upp i luften. Vi tog också höjd. Vi tog oss ner 75 meter, repellerade från en sån här hög byggnad och det var också läskigt. Vi är ju vana att se dig som programledare. Senast var ju i Naked Attraction Sverige. Mm. Hur var det att spela in ett så pass ändå osvenskt program? Ja, men det var väl lite också att det lockade mig för att det är svårt. Det är liksom inte det vanliga 1A-programmet som jag ändå gjort tv i 30 år. Liksom. Jag tror jag har gjort alla typer av program. Allt från tävlingsprogram till reseprogram till ja, olika typer av underhållningsprogram eller nyheter och filmprogram. Men nu hamnade jag i någonting som var... lite kittlande, svårt och nytt. Och alltid när man kommer med såna nya grejer så blir det ju rabalder och skriverier. Och jag kommer ihåg när Robinson kom, då var det mobbing-tv. Eller när folk började ligga med varandra i Big Brother, då blev det ju ramaskri. Jag lovar, nästa säsong av Naked Attraction så kommer det ju inte alls bli lika hårt, tror jag. Vad föredrar du? Är det att vara programledare eller är du bara deltagare? Oj, jag vill verkligen vara programledare. Deltagare är jag
rätt obekväm med. Jag hamnar ju titt som tätt i Wahlgrens värld också. Och eftersom jag jobbar mycket med Pernilla. Och varje gång tänker jag, shit vilket hästjobb hon gör. Och levererar så himla mycket bra tv. Jag skulle aldrig klara det hon gör. Så att jag personligen tycker att jag är bättre som programledare. Vilken är din favoritfilm? Film. Ja, men just nu är jag väldigt förtjust i Cleo på Netflix, en tv-serie. Men det är bara liksom, missa inte den, för den är ett riktigt guldkorn som man kanske missar för att den är på tyska. Och man tänker att något tyskt, det kan väl inte vara bra. Men den är helt grym visuellt och manus och jätterolig. Om du skulle beskriva Mullvaden för någon som inte har sett det. I stort sett är det ju Cluedo om det där spelet. Och att på något vis utföra, och skillnaden är väl att man ska utföra uppdrag som gör att man kan samla in pengar till en pott, och mullvarden då ska se till att paja dessa uppdrag så mycket som möjligt. Och i allt detta då så handlar det om att vi då som deltagare ska spela så dumma, smarta och luriga som möjligt. Men på tal om Cluedo, har du spelat mycket i Cluedo? Vuxna ska inte spela sällskapsspel. Jaha, oj, då får jag skärpa mig. Jag vet, alla här inne tycker inte som jag. Om du fick välja ett drömprogram att vara med i, vad hade du valt då? Över Atlanten. För att jag inte kan simma och gillar coola utmaningar. Jag vill ju såklart veta din favoritfilm. Min absoluta favoritfilm heter... Saxofonhalliken. Det är en underbar liten historia, tragikomisk, om ett svenskt stadshotell. Hur skulle du beskriva Mullvaden som serie för någon som inte har sett det? Alltså, Mullvaden är ju det ultimata programmet om man gillar att se när personer utsätter sig för alla möjliga läskiga och hisnande utmaningar. Och samtidigt är det ett spel hela tiden när man inte kan lita på någon. Så det har både utmaningar och liksom en edge utöver det vanliga. Och samtidigt är det ett spel också. Och ja, det gillar jag. Jag tror inte det finns något liknande program som påminner om Mullvaden. Jag gillade också den första säsongen och kände så här, när jag fick frågan att det här vill jag göra. Vad föredrar du? Är det att vara programledare eller att vara deltagare? Jag kan helt ärligt säga att jag har varit lite försiktig med att tacka ja till den här typen av förfrågningar. För det har på ett sätt också varit att ta sig utanför sin bekvämlighetszon. Jag liksom vet inte vad som kommer hända och så. Och normalt har jag ju varit med i rätt snälla program. När man jobbar med barnprogram eller samhällsprogram så handlar det om mötet med människor och kanske inte den här edgen som Mullvaden har. Men det var liksom för spännande att tacka nej till det här. Just för att jag har sett säsonget, sett vilka utmaningar de tidigare deltagarna har utsätts för och känt så här, det här vill jag också göra om jag vågar göra det. Och sen är det ju också ett spel och jag kände så här, nej, nu jag vill också vara med i det här spelet och bara spela ut min roll. Och det har varit så fantastiskt roligt. Det har varit sjukt roligt att busa med alla. Du fick välja fritt drömprogram och få vara med. Vad hade du valt då? Och numera har jag ju fått blodad tand för utmaningar. Så allting som innehåller någon typ av utmaning där man verkligen får gå utanför sin comfort zone skulle nog tilltala mig. Och Mullvaden var då det första som jag... i den här genren som jag tackat ja till. Så nu kanske det blir fler. Jag vet inte. Jag vill ju såklart ställa den sista och svåraste frågan. Yes. Vilken är din favoritfilm? När mina kids ska bli stora, då ska vi se allt från Sagan om ringen till... ja, men alltså, det finns så mycket. Såklart man ska liksom beta av Star Wars och alla Avengers. Och Avatar kommer ju fan snart. Alltså, det är jag supertaggad för. Tack snälla för att jag fick vara med. Och ha det så bra allihopa. Kul om ni tittar på programmet. Hör av er på sociala medier sen.